Under våren 2015 har eleverna i T2 5-9 på Älaskolan Östra jobbat med att utforma framtidens Norrköping. Temaarbetet har de valt att kalla Change 2051. Next Norrköping gav eleverna ett skräddarsytt uppdrag där eleverna fick komma med förslag och idéer på hur de själva vill att framtidens Norrköping ska utvecklas. Eleverna har jobbat med områden kring Indre Hamnen och Johannesborg. Som ni ser har eleverna många kreativa lösningar i form av ritningar, digitala konstruktioner och även 3D-prototyper. Vad är det för någonting? Jag bygger en spårvagn. Bygger en spårvagn? Till vad då? Hamnen. Till hamnen. Är det tema ni jobbar med eller? Ja. Okej, vilket program jobbar du i? Minecraft. Är det kul? Ja. Kanske kommer vi att få se i framtidens Norrköping flytande restauranger, utkikstorn och olika typer av vattenparker. I alla fall om Mälarskolan Östras elever får bestämma. Och energi och allt sånt. Så vi har kommit på en annan idé med en vertikal, ett vertikalt stoppningsstopp. Så folk går upp